Vi är på Kungliga Svenska Segelsällskapet i Saltsjöbaden utanför Stockholm. Sveriges och faktiskt också ett av världens 5 äldsta segelsällskap, grundat 1830. Här tänkte vi möta upp med Josefin Ulsson, VM-silvermedaljör i fjol i klassen Laser Radial som är OS-klass. Och i och med den placeringen så ser det bra ut med medverkan i OS i Rio de Janeiro 2016 också. Hur många timmar spenderar du i den här båten? Ja, nu är vi ute och tränar så vidare 4 timmar nästan. Så det kan bli långa dagar. Var i säsongen befinner du dig nu? Just nu är vi precis början på säsongen. Och nästa vecka har vi årets första världscup. Det är kul att dra igång nu. Hur känns formen? Det känns ganska bra. Jag är på uppgående form om man säger så. Jag ska bara försöka hitta tillbaka till fjolåret, men det kommer. Det är så mycket bättre när det går uppåt än tvärtom. Ja, precis. Men du, på tal om det, ska du kanske hoppa upp här på kajen så ser vi till att dela ut lite guld helt enkelt. Ja, varmt välkomna hit till en för dagens solig guldstudio där det såklart ska delas ut 1 kilo guld, 100 000 och 50 000. Och vi säger därför välkomna till våra vinnare som idag är Leif, Felix och Pernilla, du är ju ombud. Men tack för att du ställer upp och är här. Ja, Josefin, där presenterade vi lite här i inledningen, men berätta, varför har du valt att engagera dig i medaljlotteriet? Jag har valt det för att jag älskar idrott och jag tror medaljlotteriet är ett jättebra sätt för att stötta barn och ungdomar i deras satsning och alla aktiva. Det småpratades lite här innan vi satte igång och förstod att det fanns ett seglingsintresse här hos dig också, Felix. Ja, från början, från när jag var mycket yngre. Så... Berätta! Ja, började att min pappa trodde att det var en bra idé att jag som 8-åring pojke skulle börja ett optimist i Frankrike. Kunde inte prata ett enda ord franska. Så det var jag, en båt och en kille i en motorbåt som körde omkring. I början tyckte jag inte det var så jätteroligt, men det verkade ha tagit tag i mig. Så efteråt har jag seglat lite mer. Hur gammal var du när du var? Ja, jag var också där någonstans, 7-8. Ja, jag började också i optimistjolle, så att det är ett klassiskt sätt att börja lära sig segla och jättebra. Ja, jag fastnar väl lite mer kanske då. Ja, det förklarar också kanske ett och annat att du står här idag. Leif, du har ju haft ett väldigt stort intresse för en lite kanske mindre fysisk sport, eller? Ja, det fastnade. Det började alltså när jag redan var 13-14 år. Då kom mitt intresse med kommunikation via radio. Jaha, ja. Och det har liksom hängt med mig i hela livet. Det fordras i alla fall att man har hyfsad fysik, för det gäller att vara kanske vaken i 48 timmar när man kör en test. Hur går en tävling till? Hur tävlar man i den? Man blir lite nyfiken. Ja. Det gäller alltså... Och kontakta så många stationer som möjligt i olika länder på olika band. Och det är internationellt, det är över hela världen. Ja, då är ni vana vid spänningsmoment kan man säga. Ja. Och det leder ju såklart in på den här guldstudions stora spänningsmoment. Nämligen, ni ska få reda på om det är 50 000 ni vinner, 100 000 eller 1 kilo guld. Och du, Josefin, har en väldigt central roll i det här. Du har en telefon och du ska skicka ett sms. Och så kommunicerar vi mer. Så håll lite koll på telefonen nu. Ja, nu skickar jag. Va? En knuten näve och lite lugnare här borta. Okej, jag gissar. Är det... Det är guld. Det var högsta vinsten där. Det är silver. Silver? 100 000 alltså? 50 000. 50 000, okej. Grattis! Wow. Tack. Leif, glad guldvinnare den här veckan. Ja. Vet du vad du ska göra med pengarna? Nej, jag har liksom inte...
tordas hoppa så mycket så jag börjar fundera, utan jag vet ju att 50 000 var en bra vinst också. Men funderade du lite på vad du skulle göra om du vann 50 000? Alltså har du haft någon så här? Nej, men jag fick så många frågor om det hemma så jag liksom la av det för att jag vill inte... Ja, du vet hur det blir om man pratar om för mycket och så säger de här. Och så blir det inte det, då blir det något annat. Det var jättekul i alla fall. Ja. Det är helt otroligt. Vad är känslan nu? Ja, nu var jag upprymd. Ja. Ska du smälta det här lite nu då? Ja, nu ska jag smälta det, jag vet. Ja. Tack, grattis än en gång. Grattis kom för dig kanske. Ja. Missa inte att kolla in dina möjligheter att vinna 1 kilo guld, och det gör du bäst genom att kolla på Medaljlotteriets hemsida. Och tacka vinnarna för den här gången. Tack för att ni kom hit. Men håll kvar dig en liten stund, Josefin, för vi ska prata lite mer segling här ute i solskenet. Ja, nu så sitter vi på Josefin Olssons båt. En laserradial. Precis. Ja. Kan du inte berätta lite om den här? Ja, vad ska man säga om den? Det är en enmansbåt för damer. Och vi damer och herrarna seglar exakt samma båt i OS. Enmansbåt, och bara killarna har lite större segel och lite högre mast. Det är en sak med seglingsbåten att det är ganska lika förutsättningar för damer och herrar, eller vad skulle du säga? Ja, ganska lika skulle jag säga. Och... det är många tjejer och killar också som, eller vi tjejer framförallt, som gärna tränar också med killarna. Och sen jag seglar då med killarna och vi seglar lite mot varandra. Så när det blåser mycket så går vi faktiskt nästan lika fort. Det är nästan så jag kan gå fortare till och med när det blåser. För det är lite lättare när jag har mindre segel faktiskt. Är det lite roligt att vinna det också? Ja, det är alltid lite roligt att slå killarna. Man kan inte riktigt hjälpa det, men det är så är det faktiskt. Det kan ju bli ganska dramatiskt också i segling. Alltså man är ju väldigt, väldigt beroende av väder. Vad är det bästa du har varit med om i den vägen? Ja, det har väl varit flera gånger. Men en av de jobbigare jag minns var väl ett år när vi seglade en världscup i Melbourne. När man såg, det var grått och så mulet och blåste ganska mycket. Men så ser man en sån vägg så som kommer med moln och man vet inte riktigt vad som kommer. Och så ser man hur det börjar bli vitt så av allt regn, och när det närmade sig och kom sen så kom det 20 meter per sekund i alla fall, och det var verkligen regnet bara fiska ner, så det gick inte ens att kolla mot vinden för det bara gjorde så ont och alla nästan kapsis och bara blåste omkull kan man säga. Alltså det är inte bara väder och vind, du berättade ju om en annan sak här som hände i Australien, alltså du måste nästan be dig berätta om den igen. Ja, vi var på VM i Australien och så hade vi, när vi slog upp tidningarna på morgonen så stod det att de hade sett, en fiskare på morgonen hade sett en stor vit haj mitt i hamnen precis där vi hade alla våra båtar. Och då känns det lite obehagligt att gå ut i vattnet och ut och segla sen, och man vet om man trillar i så finns det en haj som simmar runt där och käkar upp den. Då känns det lite oroligt, och det hade varit flera hajattacker på några stränder där i närheten. Så då känner man sig att ja, jag håller mig i båten idag. Skulle man våga sig på att säga att du redan nu liksom satsar ganska hårt mot OS i Rio? Jo, men absolut. Det var väl redan från efter OS i London där jag kände att det inte gick som jag ville riktigt. Och där då seglingen var väldigt framgångsrik med 1 guld och 1 brons, där jag kände att ja, jag kan också fixa det. Och då, redan där så börjar ju satsningen. Sen så är det då förbundet och olympiska kommittén sen som bestämmer vem som får åka. Men jag är bäst rankad hittills, så jag räknar med en start, om man säger så. Och du gör det, du räknar med det? Ja, det känns som jag vill åka till OS och göra något bra, och får jag inte åka dit än så hade det känts konstigt. Jag hoppas att jag kan ta och vara på medaljplats på för-OS för att känna mig trygg där och så här. Så jag tror på det. Spännande att följa. Mm. Tack så mycket. Tack.